Hej, vem talar jag med? Du talar med Christer Silemo på Fortifikationsverket. Hej, vad bra att du ringde. Har du provat att ringa förut? Nej. Nej, du, jag pratar med din kollega. Nu står jag utomhus, men jag ska strax sätta mig i bilen ett ögonblick. Pratar med din kollega Greta Stridsman. Ja, ja, hon kom med en lapp här. Ja, precis. Och jag läste någonting i, som Johan Westerholm, den här gamla S-debattören och för detta underrättelseofficeren, han hade skrivit om läckor från Fortifikationsverket. Och det hade tydligen kommit från den här nättidningen Nyheter idag från början. Ja. Och sen såg jag att Fortifikationsverket hade lagt ut på hemsidan en förklaring till det här. Men då menade Westerholm att om man är duktig på att pussla, då kan man ändå utläsa hemligheter ur det här materialet som har kommit ut. Är det så? Nej, det är inte vår uppfattning. Nej. Uppfattning säger du, men du vet nej, inte. Nej, det är inte det som är vår, utifrån den säkerhetsanalys vi har gjort. Så... Nej. För jag tänkte att jag kommer ihåg det här gamla talesättet, en svensk tiger. Det gick ju ut på att man skulle hålla truten i stort sett om allting för att fienden inte skulle lägga pussel. Ja. Och det är klart att jag har förstått så mycket att det material som har gått iväg, det är ingenting som gemene man kan läsa ut särskilt mycket. Men om man är duktig på att lägga just de här pusslen så kanske man kan det. Det var det som var okay. Då Westerholms poäng. Ja. Nej, vi gör inte den analysen och bedömningen. Ja, så det finns ingen anledning för gemene man och en vanlig svensk skattebetalare att känna sig orolig, med andra ord. Nej. Nej. Okej. Okay. Ja, väldigt kort emot den. Ja, jo, det var. Varför har det blivit, men varför tror du att Westerholm skriver som man gör? Ligger det någonting i det? Och, och Nyheter idag har ju då lagt fram det här som en nyhet, en ganska stor nyhet också häromdagen. Jag vet faktiskt inte. De har dragit andra slutsatser. Ja, ja. Och utifrån det har vi också då, precis som du sa, lagt ut våra svar på en del frågor på. Ja, just det. Ja, det såg jag. Mm. Mm. Ja, det såg jag. Men det är ingen anledning till oro med andra ord. Nej. Ja. Ja, men det är bra. Det var ungefär vad jag ville veta. Ja, det var bra. Ja, det är bra. Ja. Tack så bra. Tack. Hej, hej.